Hej! I den här filmen får du veta hur man använder VLs Mina sidor, hur du skapar ett konto, hur du registrerar ditt resekort och hur du laddar en biljett på ditt resekort. Börja med att gå in på vl.se och klicka sedan på Mina sidor. Det första du behöver göra är att skapa ett konto genom att klicka på Skapa konto. Fyll i din mailadress och välj ett lösenord. Godkänn villkoren och tryck sedan på Skapa konto. Inom kort får du ett mail till den mailadress du har skrivit in. Tryck på länken i mailet för att aktivera ditt konto. Om du inte fått mailet inom 5 minuter, kolla din skräppostmapp, för ibland hamnar det där. Nu är du inloggad och kan registrera ditt resekort. Klicka på Lägg till ett resekort på ditt konto. Fyll i det 11-siffriga kortnummer som står på baksidan av ditt resekort. I nedersta fältet skriver du in den 4-siffriga PIN-koden. Du har också möjlighet att ge ditt resekort ett namn. Namnet kommer bara att synas på Mina sidor och är till för att du lättare ska kunna hålla reda på dina resekort om du till exempel har flera resekort registrerade på samma konto. Klicka sedan på Lägg till resekort. Nu har du lagt till ditt resekort på ditt konto. Du kan även köpa biljett utan att registrera ditt resekort eller skapa konto. Men då gäller exempelvis inte tappa bort garantin. Då väljer du Köp utan inlogg. För att kunna använda ditt kort på bussen behöver du ladda det. Välj Köp biljett i den övre menyn och följ sedan stegen på sidan. Steg 1. Välj var du vill resa. Vill du åka fritt i hela länet? Tryck på Välj län. Vill du bara åka mellan vissa zoner eller inom en zon? Välj mellan zoner. Vill du till exempel bara åka inom Västerås kommun? Väljer du Västerås kommun på båda zonerna. Steg 2. Välj en ålderskategori. Steg 3. Välj biljetttyp. Periodkort för dig som vill åka varje dag. Rabattkort för dig som vill åka lite då och då. Enkelbiljett för dig som ska göra en resa. Enkelbiljetten skickas till den mailadress du skriver in och blippas när du kliver på bussen. Steg 4. Välj biljett. Steg 5. Välj resekort. Här väljer du det kort du vill ladda i rullistan eller genom att skriva in ett resekortsnummer. Nu ser du din biljett du valt, vad den ska gälla och vad den kostar. Sedan trycker du på Till betalning. Du kan betala med Swish. Eller andra betalsätt som till exempel betal- och kreditkort. Inom 10 minuter är kortet laddat och redo att användas på bussen. Det finns andra fördelar och funktioner nu när du har ditt resekort registrerat på Mina sidor. Läs mer om dessa på vl.se/minasidor. Välkommen ombord! För en bussigare resa.